Jag har varit på pannkakskonferens som heter Union. Pannkakskyrkan anordnade den en gång per år. Mm. Pannkakskyrkan är alltså ett ungdomsinitiativ som är ekumeniskt, där massvis med ungdomar går ut för att sprida evangeliet och dela ut pannkakor. Och jag tycker det är så fantastiskt roligt att få se hur Gud förvandlar människors liv genom något så enkelt som pannkakor. Jag var med på en tour i somras under 3 veckor när vi åkte runt till alla möjliga olika evenemang. Och vi fick se människor ta emot Jesus. Vi fick se människor bli helade. Att en tjej som gick på kryckor, som kunde slänga bort dem. Och sådär. Och vi själva blev väldigt berörda allihopa. Alla pannkaksmänniskor liksom. Och nu är vi på den här union som jag var på. Så berättas det många goda Jesus-historier. Vad Jesus gör i Sverige. Att han faktiskt är aktiv redan nu. Att vi inte liksom behöver invänta honom, utan han har varit aktiv de senaste 2000 år sedan liksom, och fortsätter med det. Så bland annat var det en tjej som heter Frida som har studerat på Bethel School of Supernatural Ministry. Och hon höll ett litet föredrag om det profetiska. Och så här, nämnde bland annat om hur hon och en vän hade varit ute och gått på gatorna i Redding i Kalifornien. Mm. Och de hade varit på skattjakt när de hade skrivit ner olika ledtrådar liksom. De hade bett Gud ge dem om människor som de skulle möta. Och så träffar de ett gäng, det var 2 tjejer. Och då Fridas vän sa liksom, hejsan, vad är ni? Och så här, berättade att de var på skattjakt. Och så fick de prata med de här 2, och då var det bland annat den här vännen då till Frida, han sa till en av tjejerna, jag upplever att du är yngsta barnet i din familj och att du liksom får ta mycket, väldigt mycket ansvar och sådär liksom. Det fortsatte lite så. Och hon blev väldigt förvånad hur han kunde veta detta och sådär. Och så fick de väldigt enkelt dela med sig av evangeliet. Sen kom Jesus historien ganska tätt om liksom just det här att han är aktiv här. Eller det var en annan historia också, en kvinna som heter Ingrid som är mamma till 2 pannkaksdrivna. Eller ja, vad ska man säga? 2 personer som är väldigt drivande i pannkakskyrkan. Ja, precis. Gäng motorer. Hon berättade om när hon hade varit i London för några år sedan. Och där hon hade varit väldigt sliten. Och hon var på någon konferens eller något sånt där. Men hon kände liksom att hon var alldeles utpumpad. Hon orkade inte mer, så hon satte sig på en parkbänk och bara pussade ut liksom. Gud, jag orkar inte mer. Jag kan inte sända någon som ger mig uppmuntran eller sånt. Så kommer en tant som hon ser längre bort i parken. Tänker hon, det vore ju väldigt komiskt om hon sätter sig bredvid mig. Så kommer hon fram och sätter sig bredvid henne och börjar snacka med henne. Så här. Kommer från Skottland.
Och efter ett tag så säger då den här damen. För övrigt så var det Herren som sa åt mig att sätta mig här och prata med dig. Och då blev Ingrid väldigt upplyft. Då blev hon genast glad igen. Sen, det här berättade Ingrid precis innan vi skulle ut och bjuda ut pannkakor i lördags. Och då på bussen så snackade jag med en kille som heter Isak. Och han berättade om sin ungdomsledare. Han är med i en kyrka som heter Mälarökyrkan som är kopplad till Philadelphia i Stockholm. Ligger på Ekerö. Och där har de en ungdomsledare som heter Pelle Nyström. Pelle har haft väldiga problem i ryggen sedan han var 15 år ungefär. Och läkarna hade inte kunnat göra något åt det riktigt. Utan han hade väldigt problem och han kunde inte röra den i vissa ställningar. Han hade väldigt svårt att lyfta saker och sådär. Men så besökte han ett bönemöte. Och på något sätt var han liksom övertygad om att Gud skulle möta honom på något vis. För det här bönemötet. Så han hade väldigt mycket förväntan. Och när han väl är där och ber så här, de andra sitter och ber liksom och ögonen stängda. Men han öppnar ögonen. Så ska han då ha sett en person som lyste väldigt starkt. Komma in i rummet. Gå fram till honom. Lägga sina händer på hans rygg. Och därefter försvann smärtan, försvann problemen så här. Var det en person som bara han såg? Ja, i vart fall som Isak beskrev. Mm. Jag tror han sa att de andra, de blundade i bad liksom. Mm. Det de andra såg dock var när han därefter ställde sig upp, tog sin stol och lyfte den över huvudet. Och det hade han inte kunnat göra. Så de blev väldigt chockade. Och ryggen har varit bra sedan dess. Så det var ju intressant att höra. Därefter fortsatte Isak att berätta något som han själv hade varit med om. Det var i somras när han hade varit på ett läger. Det var väldigt tung lovsång, sa han. Men han hade gett ont i halsen. Han kunde inte sjunga mer, han bara kraxade liksom. Och den situationen var han inte nöjd med, så att då gick han för att få förbön. Och folk bad för honom. Och ingenting hände. Men skammen som ger sig, så han gick till förbön igen. Och de bad för honom. Och ingenting hände. Jag tänkte han tredje gången gilt. De bad för honom. Ingenting hände. Så då gick han tillbaka igen. Och han tänkte något i sig, men liksom, ja, kan inte förebedjarna fixa det, kan borde väl pappa i himlen ändå fixa det så här. Men han gick liksom och ställde sig och försökte kraxa med så här. Och så beskrev han som bara liksom en impuls att han hade upplyfta händer i lovsång att lägga dem i en skål så här. Så han gjorde det. Han visste inte varför. Han bara kände för det. Så beskrev han för mig att när han höll så där, när han sjöng lovsången Let It Rain, så kände han plötsligt en varm vätska i sina händer. Och det speciella var för det första att den var varm. Liksom. För det andra så försökte han beskriva det som att den rann liksom inte iväg. Ungefär som när man har vatten i en plastpåse liksom. Man känner att det är vätska. Det är liksom... Det stannar kvar. Som en jello.
Ja, precis, precis, precis. Nå, han funderade inte så mycket över vad det var, utan han slurpade just i den där. Och han kände hur det blev varmt i hela halsen. Och rösten blev omedelbart bra, så han kunde sjunga med. Alltså nej. Mm. Jag tyckte det var jättekul att höra dessa Jesus historier. Och sen liksom, när vi stod där ute... berättar vi liksom för flera så här om hur underbar Jesus är. Fick många frågor. Får vi alltid när vi är ute liksom. Många bryr sig förstås inte, utan bara en pannkaka går. Men det jag ska se, det var liksom hur kristna ungdomar mobiliserar sig för att gå ut och verkligen göra grejerna som Jesus gjorde. De sa det så bra. Samuel och Jossan, som är pannkakskyrkans ledare, de hade en liten så här, ledde en liten inspirationsvisionsgrej. Då sa de att pannkakskyrkans vision har ingenting med pannkakor att göra, förstås. Utan det vi vill se, det är väckelse i ungdomsvärlden. Vi vill se det ett förvandlat Sverige. Och allt har med Guds kärlek för ungdomar att göra. Hela initiativet började för 6 år sedan ungefär. Och det började med bön. Det började med att det var ett gäng ungdomar, kristna ungdomar, som samlades på Slottsbacken 5 varje dag. Och medan de såg ut över Uppsala så bad de för stan och de bad för ungdomar i stan. Det här pågick ganska länge. De bad och bad och bad. Till slut så kände de att de måste sätta bönen i handling. Liksom. Göra något. Och resultatet blev det som de kallade för sommarkyrkan. När de gick ut i stadsparken. Med lite alla möjliga saker. Kubb och fotboll och sådär. Men det var pannkakorna som blev absolut mest populära. Så liksom ungdomar började flockades till dessa gratis pannkakor. Och kallade det för pannkakskyrkan. Så att det fanns ingen anledning att sträta emot. De tog det namnet också. Och när sommaren var över så kände man att då hade de lärt känna riktigt många av stans ungdomar. Och de hade sett att det finns ett rejält stort behov av Jesus hos ungdomar. Och det finns behov av gemenskap. Det finns liksom behov av kyrkan. Så att de fortsatte, de gav inte upp samma projekt där. Och sen dess har det liksom fortsatt sprida sig vidare till 18 ställen någonting i Sverige. På bara 6 år. Och det är liksom en fullständig gräsrotsrörelse. Kommit underifrån så här. Är det en egen kyrka? Nej, nej, nej. Absolut inte. Det är man sa att det fanns ledare på nej, nej, precis. Nej. Sen det är en evangelisationsorganisation. Men det är så underbart också att höra när Samuel då, som är en av ledarna, en av grunderna, berätta om hur han året innan han startade pannkakskyrkan var med i ett evangelisationsinitiativ i Göteborg. Där stod de. Det var en kille som predikade på gatan. Det var väldigt enkelt. Han bara drog igenom passionsberättelsen. Berättade om Jesu lidande och död och uppståndelse. Och det var inte argumentation liksom, utan bara berätta. Rik till hur det är liksom. Och så gav de en frälsningsinbjudan och Samuel sa att det var omkring 7 personer. 7 ungdomar som
lämna sina kompisar bakom sig och gick fram för att be för hälsningsbön. Nej, jag vet förstås inte var de är idag, hur det gick så. Men det är ändå så uppmuntrande att höra att det kan ske i Sverige. Samuel sa liksom, för det var med de här Mission SOS som han var med. Alltså de som verkligen lärde mig, det är lätt i Sverige. Innan dess hade jag alltid hört det är så svårt i Sverige. Mm. Det är så trögt i Sverige. Men det är lätt för Guds rike att sprida Sverige. Bara man liksom tar det på allvar. Bara man verkligen ber. Precis. Och går ut. Och förenar bönarbete. Så vi tar och ber för det. Mm. För pannkaksväckelse.